Hej, Björn och Jocke här igen. Idag pratar vi om någonting helt nytt. Idag ska vi prata om Teams. Och, Helt nytt faktiskt. Helt nytt faktiskt, ja. Nej, men vi tittar på Teams. Så många människor börjar hamna där, många företag börjar uppleva det på riktigt. Och när man börjar göra det på riktigt så ibland får man utmaningar. För att det finns saker och ting som behöver skötas i bakgrunden och hanteras runt omkring. Speciellt när installationen blir lite större. Ja. Och då har du kikat på någonting? Det har jag gjort, och en väldigt vanlig fråga som vi får från våra kunder är ju så okej, nu har vi Teams, det verkar funka bra, vi börjar fatta hur det funkar, vi kommer igång med funktioner och sådär. Men det är också så att man kommer igång med att väldigt många kan skapa Teams själva. Man ser att man skapar Teams för att testa någonting och sen så lever det teamgruppen kvar utan att den används. Vill man då verkligen att alla ska kunna skapa Teams, och vore det inte bra om man har en namnstandard kanske på Teams? Och samma sak, vi ser också fall där man skapar ett nytt team, till exempel i ett kundprojekt. Men det redan finns en och två för det projektet tidigare, för man hittar inte dem när man söker. Så det blir en sprawl, alltså en mängd av olika teams som inte egentligen fyller något syfte, utan det blir överlappningar och sånt. Och sen har du den här frågan, vad händer när projektet är slut? Ska teamet bara leva kvar för evigt? Ska vi arkivera det kanske på något sätt? Och hur hanterar vi det? Vad händer om ett team är inaktivt en viss tid? Ska det få finnas kvar då, eller ska vi liksom notifiera ägaren och säga att du ska ha kvar det här, eller ska vi hantera det på något sätt? Det här brukar man kalla för Teams governance. Man sätter upp ett ramverk, en styrmodell för hur kan vi provisionera Teams, hur kan vi managera och hur arkiverar vi, hur livscykelhanterar vi Teams. Det finns väldigt mycket funktioner i det här i Teams från början. Kan vara lite mäckigt att göra. Vissa saker måste man PowerShell automatisera för att det ska funka. Och för att det är lite enkelt så finns det då företag som till exempel AvePoint som har färdiga molnlösningar som man lägger ovanpå sina Office 365 och Teams-installationer. Som gör att man får färdiga verktyg för att hantera allt. Allt från att provisionera, man hjälper användarna att skapa rätt typ av Teams, rätt typ av grupper. Det kanske inte är så att det är Teams man ska ha, kanske en Yammer-grupp man ska ha, eller kanske en Team-site i SharePoint man ska ha. Men det här hjälper man då användarna att välja rätt. Så jag får ett antal frågor som jag kan fylla i? Du får ett antal frågor, fyller man i dem och då skapas rätt typ av gruppering eller team eller vad man ska kalla det för. Och sen så i det här så hjälper det också till att skapa med namnstandarden, sätta ut på rätt sätt, man kollar att inte det där finns. Man ställer ett antal frågor, man sätter upp att det alltid finns två ägare så att det inte, om en slutar så massor av saker att tänka på runt där. Men som tur är så finns det hjälp att få då. AvePoint jobbar vi med där. Det finns en jättebra bok som de har skrivit om det här. Den kan vi väl länka in. Vi lägger in den här. Där, ja precis. Så finns det lite länkar om det och det finns en ganska mycket bra Ignite-sessioner om det här också. Så de kan vi också länka in. Men governance är någonting som man ofta inser när man har kommit igång med Teams att vi behöver tänka på det här. Backup-lösningar, tas det verkligen backup? Men det är ju en tjänst, allt tas ju backup. Ja. Behöver man verkligen backup? Inte alltid faktiskt, men ibland behöver man det och då måste man veta vad ingår i Teams från början. Så Teams governance, sjukt bra. Man pratade jättemycket om det här på Ignite också. Ja, det gör man. Stor del. Och det finns ett antal aktörer, AvePoint är de vi jobbar med mest. Så. Ja. Titta på dem, läs boken, kolla på Ignite-sektionerna. Teams governance, det kanske är någonting. Det var nog allt för idag tror jag. Yes! Tackar vi för oss. Hej, hej! Ha det bra! Hej! Och sån här knäpp.